Ja, hallå. Vi kommer från Booli.se och vi tycker att det finns ett problem med den svenska bostadsmarknaden idag. Och ett stort problem med bostadsmarknaden är att man lägger ut sin bostad till salu, så lägger man ut den på nätet och sen så lutar man tillbaka och så hoppas man lite på att man ska få så många bud som möjligt, att precis rätt spekulanter ska hitta ens bostad och att budgivningen ska eskalera. Men det här var bara ett problem fram till ungefär 11:45 idag. När vi lanserade flytta.in, som är en sajt där man kan göra två saker. Dels kan man registrera sin bostad och registrera priset som man kan tänka sig att sälja för. Så kan man också göra en Zlatan, att virtuellt knacka på en bostad och lägga ett bud på den. Och det vi gör sen är att koppla ihop köpare och säljare och ta en liten förmedlingsavgift på om det sker en försäljning. Så mäklarbranschen omsatte ungefär 7 miljarder förra året. Vi hoppas på att kunna förmedla ungefär 1% av Sveriges bostadsförmedlingar nästa år. Så en omsättning på 70 miljoner skulle vara trevligt. Tack för oss.